Här sov jag. Där åt jag. Inte så stort. Här lagade jag mat ibland. Lika på toa. Här ute är min altan. Oj, det är jättemörkt. Här är ni i Antwerpen. Det är jättemysigt. It was a pretty damn good studio, wasn't it? It was. Well, it is. It is. Det här är en fot.